Ja, då har pappa fått en fisk då. Nu visar ju PRO vad han går för. Han verkar vara lite stabil här då. Jävlar vad han drar. Ja, men den är nog närmare 12 så jag tror. Vi såg ett stort eko på ekoloda. Så högg jag en gång och så lossnade den och sen satt den där igen. Ska vi se vad det är för någonting. Kan vara någonting fint. Ser väldigt stort ut. Åh, oh, helvete vad han drar. Ja, det är rätt ner i sjön va. Nej, men det är Kornsjösjön. Har jag alltid sagt. Oh, titta där! Ja. Ja, vad han kan komma hitåt då. Uff. Igen lite lina. Uff. Hej då. Hej då. Fan vad han stack. Jag tror att han är över metern i alla fall. Kan jag säga. Vart har vi Jimmy när vi behöver han som mest som kameraman? Han kan komma med mun hitåt så. Ja. Ja. Jag tror på 5 och 8 tror jag. Mina personbästa är pappa då. Det här då. Århundrande. Ja, det drar inte för hårt det. Hoppas han går lös. Fin! Riktigt fin. Ja, grann. Mycket. Ja! Ha! Slår kroken i det! Att man får i fingret så. Nu är jag nyslipat krokarna. Han sitter i 2. Ja, han sitter i 1 va? Ja, han sitter i 1. Du får fragensen! Får jag ta låt honom från gäddan först då? Fick iväg hon? Ja, jag vet inte riktigt den. Hela dem på oss. Väg. Ja, den får sitta kvar där ett tag. Måste filma här på magen först. Är det bra? Ska vi väga? Det är 5 och 8 innan. Vilket var det? Va? Hur mycket? 7 och 2. 7 och 2, den var väl bra. Mm. Oj. Jag kan stå still. Jag fattar en krok till. Stäng man av den här fan så. Hör det? Ja, vad fin.